Hej och välkommen då till teorilektion nummer 7. I sexan så då tittar vi på alla durskalorna. C-durskala och sen fem toner upp och G-durskala och så vidare. Fem toner upp, fem toner upp och till slut så har vi spelat alla durskalor som finns. Och treklanger. Varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Så. Och då heter de någonting med den mörkaste tonen. C, D, E, F, G, A, B, C. Och jag minns inte om vi gjorde det, men det här är ett dur-ackord. Och det här är ett moll-ackord. Och hur vet vi då det? Jo, om vi tittar på det här avståndet så är ju det större än det här avståndet. Man kan räkna 1, 2, 3, 4 halva tonsteg. Och det här 1, 2, 3 halva tonsteg. Och då blir det så att stort avstånd, dur. Litet avstånd, moll. Litet avstånd, moll. Stort avstånd, dur. Stort avstånd, dur. Stort avstånd, moll. Nej, litet avstånd, moll. Litet avstånd, moll. Och så är vi framme där vi började. Sju toner, sju olika treklanger. Dur, moll, moll, dur, moll, moll. C-dur, D-moll, E-moll, F-dur, G-dur, A-moll, B-moll minus 5. Och C-dur. Och varför heter då den här minus 5? Då måste vi titta på G-durskalan. G-durskalan, för att det halva tonsteget ska komma på rätt ställe så måste vi höja F till fis. Och då blir treklangarna G, dur, A-moll, B-moll, alltså B-moll ser ut så, B-D-fis. Men i C-durskalan så finns inte fis utan det är F och då blir B-moll minus 5, B-moll och B-moll minus 5. Så det här sjunde ackordet i varje durskala heter alltid minus 5. Men det används väldigt sällan, så att det är en teoretisk grej. Det viktiga är i början här. Dur, moll, moll, dur, moll. Och så det här moll minus 5. Och så är det tillbaka. Okej. Nu är frågan då om vi ska ta fyrklanger eller mollskalor. Nej, vi tar mollskalor först. En C-durskala. En A-mollskala. Alltså, ta de tre, slutet på C-durskalan. Och lägg dem först
så blir det en A-mollskala. Alltså C-dur-skalan och A-mollskalan innehåller samma toner. De brukar kallas för parallellskalor eller parallelltonarter. Men sen är det så med mollskalan att sjätte och sjunde tonen kan vara både hög och låg. 1, 2, 3, 4, 5. Sjätte tonen i en A-mollskala kan vara hög eller låg. Alltså låg eller hög. Sjunde tonen kan vara låg eller hög. Femte tonen. Sjätte tonen kan vara alltså F eller Fis. Sjunde tonen kan vara G eller Gis. Ja. Och det gör ju då att det finns flera varianter på mollskalor. Det var den som innehåller exakt samma toner som durskalan. Alltså C-durskalans toner. A-mollskalans toner. Samma, fast man har flyttat de tre dit. Sen kan det vara låg sexa och hög sjua. Eller hög sexa och låg sjua. Eller hög sexa och hög sjua. Eller hög sexa och sjua på åt ena hållet och låg sjua och sexa på åt andra hållet. Och det är de här fyra som gör att det kan finnas flera olika mollskalor. Och det kan vara så att i samma låt så kan olika mollskalor användas. Det kan vara låg sexa ibland och hög sexa ibland. Låg sjua ibland och hög sjua ibland. Så det man måste hålla koll på när det gäller moll är sjätte, sjunde eller sjätte, sjunde tonen. Mm. Och då kan du göra som vi gjorde i förra i lektion 6. Spela en durskala och gå tre toner ner och så spelar du de olika mollskalor som kan vara med hög sexa och låg sexa, hög sjua och låg sjua. Okej. Ett annat sätt att komma åt mollskalor, om du tycker det är lättare, det är att du tar ett durackord, vilket som helst nästan, och så gör du om det till ett mollackord. Och det gör man genom att tredje tonen i skalan sänks ett halvtonsteg. Så dur, hög tredje ton, moll, låg tredje ton. Dur, moll, dur, moll. Men det här är egentligen samma sak. För att det där var en S-durskala. Tar de tre slutet på S-durskalan och flyttar dem där till början på en C-mollskala, så har du samma sak. Det är bara ett annat sätt att hitta dit. Dur, moll. Det
Det är samma fem första och så kan sjätte och sjunde vara hög eller låg. Så, låg sexa och sjua. Så samma som S-durskalan. Låg sexa, hög sjua. Hög sexa och låg sjua. Höga båda två. Höga och låga. Så det är samma sak. Så att för att utforska allt som går att utforska, håller jag på att säga. Nej, finns väl lite till. Men så kan du använda lektion 6, alltså durskalor, alla durskalor och mollskalor. Okej. Ja, du kan stänga av mig när som helst och testa själv och så kommer du tillbaks. För det här blir väldigt mycket information. Det är jag fullt medveten om. Det blir alldeles för mycket egentligen. Men vi kör. Stäng av, kom tillbaks. Nu ska vi titta på fyrklanger. Och vad är då fyrklanger? Det är en treklang. En fyrklang lägger man till en till. Varannan ton i skalan tills man har fått ihop fyra. Och precis som treklanger så kan man vända de här. Du kan flytta den där dit. Då får du samma ackord. Du kan flytta den dit. Alltså jag har lite dålig fingersättning, det är för att jag vill att det ska synas tydligt vilka tangenter jag trycker ner. Du flyttar den dit. Så har du samma toner, samma ackord. Och så flyttar du den dit, så är du där du börjar. Fyrklanger. Och då är det ju lika, samma system. Första fyrklangen i skalan. Nu är det alltså C-durskalan. Andra fyrklangen. Tredje fyrklangen. Fjärde fyrklangen. Femte fyrklangen. Sjätte fyrklangen. Och sjunde fyrklangen. Och så är vi tillbaks där vi startar. Och de döps då från den mörkaste tonen. Så det här heter då C maj 7. Och maj, det är inte svenska utan det är engelska eller amerikanska major. Och det betyder stor ungefär. Det är alltså den högsta sjunde ton man kan ha innan man kommer på åttonde eller första. Maj 7. Stor 7. Nästa heter D-moll 7. Och det har en lite lägre 7. Den högra 7 ska ju vara där. Men den finns inte i skalan. D-moll 7. E-moll 7. Lika där. Den högra 7 är där. Men den finns inte i skalan. F maj 7, så nära, alltså räknat härifrån, så nära grundton brukar man kalla den där. G 7,
A07. Och så kommer det här B07 minus 5. För ett riktigt B-moll, om man säger, innehåller ju fis. Men det finns inte i skalan. Så det blir B-moll 7 minus 5. Så fyrklangarna heter alltså i C-dur-skalan, alltså från första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde ton. Första ackordet, C-maj-7. Andra ackordet, D-moll-7. Tredje ackordet, E-moll-7. Och då har vi det här korta avståndet här på mollackord. F-maj-7, stort avstånd här, durackord. F-maj-7. G-7, stort avstånd. A-moll-7, litet avstånd. B-moll-7, minus 5. Om C-maj-7. Och du hör ju att det här blir ju... lite jazzackord. Okej. Och ja, en viktig sak. Allt det här är översättningsbart till vilket instrument som helst. Det är samma matematiska princip, så att säga. Så på fiol så är ju halvtonsteg tätt ihop mellan fingrarna. Och heltonsteg lite luft emellan. Och sen får du lyssna där ifrån för att hitta exakt rätt ton. Och det, även om du spelar fiol, så kan det vara bra att göra det på piano, för att man lär sig att höra hur de olika tonerna ska låta. Okej, okay, gitarr, ett band, alltså att du trycker ner på första bandet och så trycker du ner på andra bandet, då är det ett halvt tonsteg. Om du hoppar över ett band, trycker ner på första och sen på tredje bandet, då är det ett helt tonsteg. Och det är i princip lika på alla instrument. På något vis. Mm. Okej, okay. Vi ska avsluta det här. Om vi tar och spelar de här tre klangerna i så kallat grundläge, alltså att vi har tonen som man döper ackordet med längst ner. Man kan ju vända dem och så här, men vi tar inte den nu. Så tar vi och gör en liten låt. En liten övningslåt. Så, då kan du öva. Och då, det här var alltså alla fyrklanger i C-dur-skalan. Sen kan du ta alla fyrklanger i G-dur-skalan, i D-dur-skalan, i A-dur-skalan, i E-dur-skalan, i B-dur-skalan, i Fis-dur-skalan, som du också kan kalla för Gess-dur-skalan, i Dess-dur-skalan, i As-dur-skalan, i S-dur-skalan, i B-dur-skalan och i F-dur-skalan. Och sen är det
Och då kan du ta med 17 alla ackord som behövs. Nej, det finns några lite specialackord, men det får vi ta på en överkurslektion. Tack för idag.